Vallåkerträffen 1982 började med 225 bilar på idrottsplatsen i själva byn. Och nu är vi på Enok Thulin flygfältet 28 år senare och betydligt större. Ja, nu har det vuxit i söndagen över 250 lastbilar och mycket ombyggda bilar. Eller lördagen, förlåt. Och sen söndagen har vi då 1500 besökare bilar och upp mot 20-25 000 besökare. Varför gör ni detta år efter år? Det har väl blivit en grej att utveckla detta vidare. Det är en utmaning kring de här bilarna. Vi är bilintresserade och tycker det är kul liksom att samla likasinnade. Själva Vallåkra brukar alltid komma med något nytt. I år är den C30. Ja, i år har vi min grabb som har byggt en ny bil här, Niklas Willemsson, som det är årets bidrag från Vallåkra. Vad är det för speciellt med den då? Ja, det är en Volvo C30 som är lite skärmbreddad och lite kul lackerat och en speciell inredning och ja, häftiga fälgar och brett och fint ska det vara. I alla år har ni hållit er fast vid Volvo. Varför? Har väl bara börjat på den. Vi börjar med träff, Volvo-träff som vi kallade det för. Det blev ett Vallåkra-träff nu, så det har väl bara blivit att det ska vara lite prestige också att det ska vara Volvo. Och sen är man ju lite stolt över svensk bilmärke. Vad är förväntningarna inför helgen då? Ja, det är att det ska funka. Allting ska, alla ska vara nöjda och glada när de är här och tittar på bilar och alla ska njuta och finna sin lilla grej som man tycker är tjej som kille. Häftiga bilar, god mat och underhållning på banan och allt möjligt. Har vi tur lite också så kommer JAS att flyga över oss här på lördagen. Så här är en hel del att titta på. Och för en liten stund sen så flög en Ferrari på flygraken. Ja, det är så ju. Det får ju vara lite häftigt där också. Thank you.